Hej, jag heter Johan Falk. Här är en kort video som visar hur du loggar in och skapar ett konto på Khan Academy och hur du lägger till mig som coach. Här är Khan Academy, khanacademy.org. Det ska finnas länkar som du kan använda, men du kan förstås skriva in det här för hand också. När du kommit hit så vill du logga in eller skapa ett konto, så följ länken här uppe för det. Här har du ett konto på Google eller Facebook redan, så kan du använda det för att logga in. Det är ganska smidigt tycker jag, slipper man komma ihåg så många lösenord. Men du kan också skapa ett nytt konto här till höger. Jag kommer inte gå igenom hur man skapar ett konto, du har förmodligen sett sånt här förut, så det är ingen direkt överraskning för dig. Jag loggar in med mitt Google-konto, för det har jag gjort förut på den här sajten. Och det funkar bra för mig. Jaha, då får jag ange mitt lösenord här. Så, logga in. Där, då hamnar jag på min profilsida. Jättetrevligt. Går jag bort från den här så kan jag gå tillbaka till den genom att klicka här uppe. På den här Visit Profile. Du är nästan klar med att skapa konto och lägga till mig som coach. För att här inne på ditt konto så ska du också längst ner till vänster här gå in på coaches. Och sen så ska du lägga till mig. Jag har ID och ser ut så här. Johan, jag kan skriva det. Johan09028@gmail.com. Där. Lägg till mig som coach och sen är du redo att rocka, som det heter. I nästa video ska du få se lite grann hur det fungerar att jobba på Khan Academy med uppgifter. Men det här gick ju snabbt och smidigt, så vi börjar här. All right, då så. Ha det bra. Hej.